Ibland när man arbetar med Word så kan det bli lite konstigheter som händer. Till exempel med innehållsförteckningen. När jag vill uppdatera den så kan det helt plötsligt dyka upp lite text som inte alls var rubriker utan bara hamnade där ändå. Då kan jag följa instruktionerna här i rutan, kontroll plus klick. För att följa länk. Och då kommer jag till den texten i dokumentet som var lite som dök upp i innehållsförteckningen. Märker jag här att det kommer en liten triangel här. Och man kan alltid klicka i visa dolda tecken för att kunna se lite bättre vad det ligger för några instruktioner i formateringar i dokumentet. Som man inte ser med blotta ögat. Och då är det ju en sån här liten rubrik här. Det här har blivit rubrik 1. Då får jag markera och göra det till normal text istället. Och sedan kan jag gå upp och uppdatera min innehållsförteckning. Och då försvann texten. Nu kan det ju finnas lite mer saker här. Det här funderar man ju på, skulle det verkligen vara en rubrik? Och det kan ju vara så att man upptäcker ett felstavning eller något ord som man inte tycker blev så väldigt bra. Och då kan du ju såklart ändra i innehållsförteckningen direkt. Men så fort du uppdaterar den så försvinner det du har ändrat. Utan du måste alltså gå till texten i dokumentet. Och ändra där och sedan uppdatera innehållsförteckningen för att din rättning ska bli konstant.